i Hongkong är därmed avslutad. Kammaren debatterar då utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraternas svar på interpellation 413 av Richard Jomshof, Sverigedemokraterna, PISA-fusket och interpellation 424 av Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna, Sveriges resultat i PISA-undersökningen 2018. Ordet går först till utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Richard Jomshof har frågat mig om jag har haft någon som helst vetskap om det omfattande fusket och vad jag tänker göra för att säkerställa att det inte händer igen. Robert Stenqvist har frågat mig vilken information jag har fått om urvalsunderlaget i PISA-rapporten, om jag anser att det är lämpligt att rektorer avviker från de regler som gäller angående vem som ska skriva PISA-testet, vilka åtgärder jag vidtar för att detta ska undvikas i framtiden samt vilka omedelbara åtgärder jag tänker vidta för att vi framöver ska kunna få trovärdiga PISA-resultat. Inledningsvis vill jag säga att man ska kunna lita på en så stor studie som PISA. Regering, riksdag och hela det svenska skolsystemet behöver ha bra underlag om elevers kunskaper och kvaliteten i grundskolan för att kunna fatta rätt beslut. PISA är en av flera viktiga studier för att följa de svenska kunskapsresultaten. Det är Statens skolverk som är ansvarig för de internationella kunskapsmätningar som Sverige deltar i. Och OECD har sedan tidigare granskat och godkänt PISA 2018. Skolverket menar att studien genomförts i enlighet med gällande riktlinjer från OECD och att det inte finns skäl att ifrågasätta den resultatuppgång bland elever med svensk bakgrund som skett. Skolverket har också själva redogjort för att det eventuellt saknas utrikesfödda elever i urvalet, vilket enligt Skolverket kan vara en effekt av bortfall och exkluderingar. Se PISA 2018, 15-åringars kunskaper i läsförståelse, matematik och naturvetenskap 2019. Och PISA 2018, undersökningens syfte, genomförande och representativitet. Information publicerad på www.skolverket.se. Regeringen utgår givetvis från att svenska myndigheters och OECDs officiella statistik är korrekt. Jag har därför inte haft några skäl att ifrågasätta statistiken. Det är i sammanhanget också viktigt att komma ihåg att de svenska kunskapsresultaten de senaste åren har ökat i en rad olika internationella mätningar. Samtidigt är det allvarligt att det nu uppstått frågetecken kring om alla skolor följt reglerna för vilka elever som ska exkluderas. Givetvis ska varje deltagande skola hålla sig till de regler som bestämts av OECD när det gäller vilka elever som ska göra testet. Allt annat är olämpligt. Jag har därför försäkrat mig om att Skolverket tar den här frågan på allra största allvar. Jag förutsätter exempelvis att Skolverket på bästa sätt kommer att arbeta för att instruera deltagande skolor om gällande regler vid deltagande i PISA 2021. För regeringen är det ytterst viktigt att den statistik och kunskap som vi får från PISA är och kan tolkas korrekt och att resultaten är jämförbara över tid. OECD kommer därför återigen att granska den svenska statistiken och resultaten. Inga som helst tvivel ska råda kring Sveriges resultat. Jag ser därför fram emot att OECD nu kommer att göra ytterligare en granskning av PISA 2018 och den svenska statistiken. Tack. Tack för det. För att anmäla att Roger Haddad, Liberalerna, också anmält sig till denna interpellationsdebatt. Då går ordet först till interpellanten Richard Jomshof, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Efter en flerårig resultatförsämring så visade ju PISA 2018 på en uppgång för svenska elever. Men uppgången verkar tyvärr bygga på friserade siffror. Tidningen Expressen har nämligen rapporterat att en stor mängd utrikesfödda elever har plockats bort felaktigt ur PISA-urvalet. Men det är egentligen ingen nyhet, för att när PISA-rapporten presenterades så framfördes ju kritik från flera håll att drygt 11% av eleverna hade gallrats bort. Den största delen på grund av bristande språkkunskaper. Och det var i själva verket så att Sverige plockade bort flest elever av alla deltagande länder i hela världen. Skolverket erkänner dessutom att det stora flertalet av de som exkluderades i PISA 2018 kan kopplas till Sveriges stora flyktingmottagande. Hur många det rör sig om, det vet vi däremot inte.
Sverige har nämligen valt att inte redovisa hur många som har plockats bort. Och i själva verket var Sverige och Italien de enda länderna i den senaste PISA-studien som valde att inte särredovisa grupperna. Fru talman, enligt regelverket får utrikes födda elever som fått undervisning i svenska i mindre än ett år undantas från att göra provet. Har man däremot fått svenska i ett år eller mer, då ska man skriva provet. Men tidningen Expressen har talat med flera rektorer som erkänner att de har valt att ignorera regelverket och att man dragit gränsen på lite olika sätt. Då, framförallt då när det gäller de nyanlända. Och det är inte rimligt naturligtvis att rektorer och skolor ger helt olika svar eller att man väljer att göra en bedömning från fall till fall. Tanken är väl att de ska följa samma regelverk. Och fru talman, professor Magnus Henriksson vid Institutet för näringslivsforskning har tittat på statistik från olika myndigheter och kommit fram till att Sverige sannolikt skulle ha presterat sämre eller till och med betydligt sämre om Sverige hade följt det gällande regelverket. Och Henriksson säger bland annat, och jag citerar: "Här verkar finnas grava metodfel som systematiskt förbättrat genomsnittet. Sedan har Skolverket använt detta upppumpade genomsnitt för att ge en alltför positiv bild av hur den svenska skolan utvecklats." Slut citat. Om Sverige hade följt OECDs regelverk skulle till exempel de svenska resultaten i läsförståelse varit som minst 5 och 13 poäng lägre. Och detta då enligt Expressens granskning. Och anledningen till detta är att ett stort antal utrikesfödda elever, alltså det har plockats bort ur PISA-urvalet då, på felaktiga grunder. Ett 5 poäng lägre resultat i läsförståelse motsvarar då nästan hela Sveriges uppgång sedan PISA 2015. Om det skulle vara ett 13 poäng lägre resultat så hade istället inneburit en tydlig nedgång och ett ras på över 10 placeringar i den internationella rankingen i PISA 2018. Och enligt Magnus Henriksson kan dock även en nedgång på 13% vara för lågt räknat. Utbildningsministern hänvisar i sitt svar till Skolverket. Och Skolverket menar att studien har genomförts i enlighet med gällande riktlinjer från OECD. Samtidigt så ger Expressens granskning en helt annan bild. Och vad jag då skulle vilja veta, och ställa oss en följdfråga här: hur förklarar utbildningsministern denna diskrepans? Tack för ordet. Tack för det. Ordet går då till nästa interpellant, Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack statsrådet för svaret. Vi har ju behandlat den här frågan förut nu, både i utskottet och annorstädes. Och jag ställde tre frågor i min interpellation och fråga ett har jag väl i princip fått svar på, tycker jag. Kvar står då fråga två och fråga tre. Vilka signaler fick ministern angående brott mot regelverket? Och så viktigast förstås, vilka åtgärder tänker utbildningsministern vidta inför nästa test? För det kommer ju flera tester. Men om jag börjar kommentera lite utbildningsministerns svar, fru talman. Ekström svarar: OECD har sedan tidigare granskat och godkänt PISA 2018. Ja, men de visste ju inte att enskilda rektorer brutit mot regelverken när de godkände det här. Och det visste väl inte Skolverket heller, trodde jag. Men nu erkänner ju Skolverket att de faktiskt hade onda aningar i den här Expressen-artikeln vi nämnde. Jag personligen har inte ifrågasatt att det skett en reell uppgång bland elever med svensk bakgrund. Det har det sannolikt gjort. Jag har starkt ifrågasatt rektorer som bryter mot regelverket med uppsåt och skapar osäkerhet kring hela det här testet. Jag undrar ibland om statsrådet Ekström och Skolverket förstår vilken skada de här enskilda rektorerna verkligen orsakar. Det finns en, som jag bedömer det, en enorm pedagogisk skada som den här rektorn som gick ut i Expressen har ställt till med. Och det är kanske det allvarligaste i allt det här.
Nu kan det finnas fler rektorer som tror att det är okej att bryta mot regelverket. Det är ju så det fungerar när en rektor går ut och säger att jag bryter mot regelverket. Och nästan som jag tycker, koketterar med det här. Det ligger på regering, Skolverket och statsrådet Ekström och hanterar den här pedagogiska skadan. Jag tror inte att det är några andra som kan hantera det här. Sen skulle ju sammantagna resultatet blivit sämre också om reglerna följs, oavsett att det har skett en uppgång bland de elever med svensk bakgrund. Sen undrar jag, jag tvivlar ju inte på att Skolverket har gett direktiv om hur regelverket ser ut för den här PISA-testen. Det gör jag ju inte. Men hur tydliga har de varit och hur distinkta har de varit när en rektor kan gå ut och säga rent ut att hon har brutit mot regelverket och hon skäms inte ens för att säga det. Det tycker jag är en jätteviktig fråga. Utbildningsminister Ekström svarar, fru talman. Regeringen utgår givetvis från att svenska myndigheters och OECDs officiella statistik är korrekt. Nej, men det är den ju inte. Den är ju inte helt korrekt eftersom några rektorer, jag vet inte hur många. Expressen skriver om tre rektorer som erkänt att de har brutit mot regelverket. Jag har ingen aning om hur många fler rektorer som har gjort det. Men det är illa nog att tre rektorer gör det. Och då stämmer ju inte. Då är det ju inte ett korrekt resultat. Tiden börjar ta slut. Jag får stanna där. Tror jag. Mm. Tack. Tack för det. Då går ordet till Roger Haddad, Liberalerna. Varsågod. Ja, fru talman, jag vill också tacka utbildningsministern Anna Ekström för de här kommentarerna kring PISA-mätningen. Liberalerna har ju återkommande lyft upp den här frågan och inte minst de påstådda felaktigheterna kring PISA-mätningen. Jag vill inte ta till ord som att det har fuskats eller till och med stå här och spekulera i om att det faktiskt har förekommit felaktigheter, utan det viktigaste för oss liberalerna det är att ta reda på om det har begåtts några felaktigheter. För att vi tror på internationella jämförelser och PISA-mätningen är den viktigaste internationella mätningen när det gäller skola som Sverige deltar i. Och vi från Liberalerna bejakar den här typen av utbyten, dialog och jämförelser när det gäller kunskapsutvecklingen men också skolsystemen inom OECD. Det som jag blir lite osäker på när jag läser svaret, det är ju att statsrådet och regeringen skriver att Skolverket redogjorde för att det eventuellt saknas utrikesfödda elever i urvalet. Och när Skolverket var och besökte utbildningsutskottet tillsammans med regeringen så framgår det tydligt att man inte riktigt har kontroll över vad som sedan händer när man sänder ut instruktionerna och hur det faktiskt genomförs ute på fältet. Och det är också viktigt när det gäller särredovisning, urvalsprinciper, om man har gjort fler avgränsningar än tillåtet, men också hur kan man ha kontroll över den här mätningen och proceduren. Och här vill jag gärna höra vad statsrådet och regeringen säger, för att nu när vi från Liberalerna har krävt en oberoende extern granskning och nationell granskning av PISA-mätningen så tycker inte jag bara att man ska blicka fram mot nästa mätning. Utan vi måste säkerställa att den mätning som har genomförts har skett på korrekta grunder. Men frågan blir då till regeringen utifrån det här svaret. Kommer det vara möjligt för regeringen, OECD, Skolverket och de som är involverade, eller om vi får som vi vill en oberoende granskning, att faktiskt titta på särredovisningar, titta på det faktiska underlaget, men också kunna spåra ner till varje deltagande skola för att verkligen bedöma, har man följt de här regelverken som bestäms av OECD eller har man inte gjort det? Det är oerhört viktigt att vi, när vi fattar skolpolitiska beslut, gör antaganden, drar våra slutsatser att det sker på korrekt grund. Och därför är PISA-mätningen en viktig internationellt underlag i skolpolitiken. Tack för ordet. Tack för det. Utbildningsminister Anna Ekström, varsågod.
Ja, tack fru talman. Och jag måste säga att jag är glad över det stora intresse som visas för OECDs viktiga PISA-undersökning här i riksdagens kammare. Jag vill påminna om att det lät nästan som att det här var den första uppgången efter många års nedgångar. Förra PISA-undersökningen år 2015 visade ju också på en ordentlig uppgång. Delvis statistiskt säkerställd, delvis inte statistiskt säkerställd ska sägas. Vi har också undersökningen TIMSS, undersökningen PIRLS, undersökningen ICS. Alla viktiga internationella undersökningar som på ett väldigt likartat sätt har visat en substantiell uppgång i kunskapsresultaten för svenska elever under de senaste åren. Jag vill också påminna om att PISA 2015, med de frågetecken som har satts i kanten för redovisningen av nyanlända elevers kunskapsresultat, även med de frågetecknen så råder det ingen som helst tvivel om att det som på OECD-språk kallas native, svenskfödda elever som har gått i svensk skola hela sina liv, visar en ordentlig uppgång också i den senaste PISA-undersökningen. Så det behöver inte råda något som helst tvivel. Det ska inte råda något som helst tvivel om att kunskapsresultaten har förbättrats i den svenska skolan under de senaste åren. Och det är någonting som vi ska vara glada över. Richard Jomshof gör i sin replik en poäng av att Skolverket, eller Sverige och Italien, är de enda länder som inte redovisar vilka elever och på vilka grunder som eleverna har exkluderats. Såvitt jag har mig bekant, det här är ju en fråga som sköts av Skolverket, så beror detta på att den svenska lagstiftningen är sån att man av sekretessskäl inte kan göra den typen av redovisningar. Det är en lagstiftning som inte gäller enbart för PISA-undersökningen, utan det är en lagstiftning som gäller allmänt i den svenska förvaltningen. Och den lagstiftningen har alltså inte någonting egentligen med den här frågan att göra. Och det är för mig alldeles omöjligt att svara på frågan varför den lagstiftningen har kommit till. Jag kan bara konstatera att det är den lagstiftningen som gör, enligt vad jag har fått mig berättat, att den här redovisningen inte kan göras. Sen har både Richard Jomshof och Robert Stenqvist gjort en ganska stor poäng också av att rektorer sägs ha brutit mot reglerna. Det sägs att det har förekommit fusk. Det sägs att resultatet är felaktigt med angivande av exakta poänggränser. Richard Jomshof läser till och med högt ur debattartikeln i Expressen för att understryka detta. Men låt mig då, precis som Roger Haddad påpekade, påminna om att det är påstådda felaktigheter. Det här är påståenden som har framförts i en tidningsartikel, och det är påståenden som jag har tagit på så stort allvar att jag tycker att det är utmärkt att OECD gör en ordentlig kontroll av den här saken, en ordentlig granskning. Och av samma skäl så vill jag återigen, som jag redan har sagt i utskottet, påminna om att det är naturligtvis fel om rektorer inte följer reglerna. Men på basis av enbart en tidningsartikel så kommer åtminstone jag inte att skyldigförklara rektorer eller tala om att rektorer har gjort fel. Jag vill också tacka Roger Haddad för den noggranna eller den fina beskrivning som Roger Haddad gav av hur viktigt det är att vi har ett internationellt samarbete. Hur viktigt det är att OECD gör de här studierna. Vilken stor glädje vi har av dem. Och det är därför som jag har tagit de här uppgifterna på så stort allvar att jag har bett OECD att dubbelgranska det svenska PISA-resultaten. Tack så mycket. Då går ordet till Richard Jomshof, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet. Jag vill naturligtvis också tacka för svaret. Jag glömde mitt första inlägg, så ber om ursäkt för det. Fru talman, problemet anser jag är mer djupgående än det uppdagade slarvet, eller om det nu är fusk eller vad det må vara, i samband med PISA-rapporteringen. Jag menar att det visar på någon form av systemfel. Vi vet att ett antal lärare är utsatta för hot och våld i skolan. Vi vet att situationen har blivit värre över tid. Vi vet att många lärare oroar sig för att gå till skolan på grund av det här. Vi vet att närmare hälften av lärarna i skolan tvingas ta betydande tid i anspråk för att skapa någon form av lugn
i klassrummet och att lösa konflikter för att försöka skapa trygghet och studiero i klassrummet. Och det är fakta. Samtidigt så vet vi också att elever runt om i landet har länge vittnat om ett hårdare skolklimat där till exempel flickor och unga kvinnor utsätts för tillmälen och trakasserier och unga män berättar om misshandel och en allmänt otrygg skolmiljö. Det är också fakta. Samtidigt så har vi då det jag anser vara en aldrig sinande ström av nyanlända i våra svenska skolor. Många med låg eller ingen skolbakgrund. Och det är klart att en sådan politik kostar pengar. Och det är klart att en sådan situation i skolan skapar problem för våra lärare och för våra elever som är där för att lära. Men den här aldrig sinande ström av nyanlända skapar naturligtvis en resursförskjutning från svenska elever till nyanlända. Och då är det ju inte konstigt att svensk skola under lång tid har brottats med en hel del problem. Och problem som man fortfarande till stor del brottas med. Jag är fullt medveten om att trenden verkar gå uppåt, vilket är oerhört positivt. Vi ska vara väldigt, väldigt glada för det. Men skolan är oerhört segregerad, och det vet vi. Och vi vet också att många av problemen finns framförallt i vissa kommuner, i vissa förorter, i vissa problemskolor. Och det är de här skolorna som också kostar enorma pengar och som också drar ner genomsnittet. Och det måste vi vara medvetna om, och det måste vi också kunna erkänna. Och jag menar någonstans att istället för att åtgärda grundproblematiken, och det belastar jag inte ministern för, nämligen svensk invandringspolitik, så väljer man då att försköna och att vilseleda, vilket man gjort under flera års tid. Och då pratar jag om hur regeringen och även den förra regeringen har agerat och hur man har uttalat sig i en lång rad frågor som kan kopplas till invandringspolitiken, inte minst när vi talar om svensk skola. Men i värsta fall så kanske man då till och med har manipulerat och ljugit. Men om vi då tittar på tidningen Expressen så är det tydligt att Sverige har ju plockat bort ett stort antal elever. Och till och med större andel elever på grund av bristande språkkunskaper än vad det fanns nyanlända 15-åringar. Det är i alla fall vad som framkom i den här granskningen. Och det verkar ju tyvärr stämma. Och då kan man ställa sig frågan, hur gick det här till? Och en del av svaret skulle kunna ligga i, vilket man också antyder i den här granskningen och i artikeln, att andra generationens invandrare i vissa skolor saknar grundläggande kunskaper i svenska. Att man då har valt att exkludera även dem. Och det är ju inte tillåtet enligt OECDs regelverk om så skulle vara fallet. Och då talar vi ändå om elever som inte behärskar det svenska språket trots att de är födda i Sverige. Det är klart att det någonstans skapar problem. Och det kan ju också såklart ge en missvisande bild över hur skolan i det stora hela, hur skolan i allmänhet faktiskt ser ut och fungerar. Men vi måste ju våga prata om de delar som faktiskt inte fungerar. Det vill säga skolor, kommuner som har tagit emot väldigt många människor från andra länder som då drar ner genomsnittet. Nu hade jag ett antal frågor här, men jag väntar med att ställa dem. Jag tror nog att statsrådet kommer att få fler frågor. Tack så mycket för det. Tack. Tack. Och då går ordet till Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det här, precis som statsrådet säger, så härstammar ju mycket av den här kritiken från en artikel. Och just därför har jag valt att inte citera den här forskaren Henriksen, vad han hette. Just för att jag vill gärna ha fler källor. Men mycket av det som står i den här artikeln är ju direkt citeringar. En rektor är till och med namngiven med förnamn och efternamn. Jag har inte gjort min hemläxa ordentligt riktigt, för då skulle jag lyft telefonluren och själv ringt upp den här rektorn. Det har jag faktiskt inte gjort. Jag borde ha gjort det. Jag är sverigedemokrat. Jag vet att tidningarna vinklar och ibland till och med vinklar så mycket som man kan kalla det lögn. Men inte ens vi sverigedemokrater blir felciterade längre. Så att de direkta citeringarna i tidningen, de tror jag stämmer. Och här går en rektor ut rent ut och säger att hon har brutit mot regelverket. Och det är direkt citeringar. Det som inte är direkt citeringar, som vi då kan kanske ifrågasätta, är
när det står att Skolverket har misstänkt felaktigheter. Skolverket bekräftar att man på myndigheten misstänkt att det skett felaktig bortgallring av utländska elever, vilket kan ha lett till för högt svenskt resultat. Nu minns jag utskottsmötet efter att det här presenterades, och det var inte vi Sverigedemokrater som hade högst tonläge vid det utskottsmötet, utan det var ett annat parti. Nu har vi dock på något sätt tagit ledartröjan i det här när det har kommit fram att det finns felaktigheter. Då satt Skolverket där med hela den ledarstaben som har arbetat med det här på Skolverket. Titta mig och övriga ögonen och intygade att allt har gått rätt till. Och då påstår Expressen nu att de redan då misstänkte att det skett en felaktig bortgallring av utländska elever. Ja, det här skulle kunna vara mycket allvarligt om myndighetschefer inte ger korrekta uppgifter till oss i utskottsmötena. Jag kan inte garantera att det här stämmer, men det stämmer det så är det oerhört allvarligt. Nu kan ju inte de, alltså vid minsta misstanke så är det ingen som begär att de ska redovisa det för oss i utskottet. Men om det har funnits påtagliga konkreta misstankar, då borde de ha nämnt det vid det utskottsmötet. Nu minns inte jag om statsrådet Ekström var med på det utskottsmötet, fru talman. Där får jag lämna walkover, men jag blir ytterst bekymrad faktiskt. Och jag tycker att Skolverket inte har visat någon ödmjukhet i fråga om det här, utan de kunde ha visat lite mer ödmjukhet faktiskt. Men det viktigaste av allt det här, den här rektorn, om jag återgår till hon som faktiskt var direkt citerad. Om OECD vid nästa test väljer ut samma skola, vilket de troligtvis inte gör. Men om de skulle göra det, ja, men då skulle ju samma rektor bryta igen mot regelverket. Så tolkar jag hennes uttalande i artikeln som är direkt citerad. Därför anser jag att det krävs åtgärder från Skolverket och från statsrådet Anna Ekström så att det inte sker igen. Och det är just därför att de här testerna är så viktiga. Ingen ifrågasätter att de är jätteviktiga. Det är därför vi vill att det går rätt till. Och att det sker något slarvmisstag, det får vi leva med. Men det är ju inte det det är frågan om här. Det är en rektor som går ut och säger att... Tack så mycket. Tack för det. Tack. Då går ordet till Roger Haddad, Liberalerna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Det var ju uppenbart när Skolverket presenterade den här tillsammans med regeringen i höstas. Där var man försiktig att det inte är statistiskt säkerställt uppgång inom samtliga tre ämnen som har uppmätts, om än att det visade på en positiv utveckling. Och det man ändå tycker jag ska ta vid där, att som jag vill säga från Liberalerna, att det är självklart så att vissa elevgrupper när det gäller nyanlända ska självklart exkluderas, och inte minst när det gäller nyanlända, och det sa vi också i december när den här rapporten presenterades. Utan de frågetecken som har dykt upp nu till regeringen och Skolverket, det är om fler utöver den här kategorin har exkluderats och därmed kan ha påverkat resultatet. Och jag blir lite orolig ändå när regeringen svarar att Skolverket menar att det eventuellt saknas utrikesfödda elever. Det vill säga inte ens vår expertmyndighet på området kan bekräfta för oss hur det ligger till. Och det är den här osäkerheten som gör oss oroliga, och jag hoppas att också oroar regeringen. Men jag blir också återigen... Det står att varje deltagande skola ska hålla sig till reglerna, men det finns inga mekanismer för att säkerställa att så sker. Jag vill fortfarande veta vad regeringen tänker göra för att säkerställa att varje skola från Skolverket och ända ner till skolenhetsnivå följer reglerna. Och det andra är, som vi har presenterat, en oberoende nationell extern granskning av det här. Hur ser regeringen på den frågan? Och för att verkligen gå in i de här delarna, för att OECD och Skolverket, menar vi, inte minst mot bakgrund av att Skolverket har sagt att vi inte har gjort några fel och det finns påstådda felaktigheter, då menar vi att det är bra om det kommer någon utifrån, en opartisk funktion som tittar på PISA-mätningen. Tack. Tack så mycket, utbildningsminister Anna Ekström, varsågod. Ja, tack fru talman.
Ja, Richard Jomshof tar upp frågan om att säger att eftersom det är så många som är uteslutna, fler än vad som enligt några statistiska mått borde vara uteslutna, så har fel begåtts. Jag vill peka på att det regelverk som vi här diskuterar, det är OECDs regelverk. Och OECD har i sitt regelverk för PISA-undersökningarna bestämt att de elever som har varit här, som har varit inom i det skolsystem som ska mätas under en kortare tid, inte ska ingå i urvalet. Och anledningen är precis det som Roger Haddad tog upp, nämligen att syftet är ju att mäta skolsystemets effekt. Och det gör man inte genom att titta på elevernas kunskaper när eleverna är alldeles nyanlända. Någonstans ska den här gränsen dras. Den dras på ett sätt i OECDs regelverk, och hur det ska tolkas, ja, där är jag väldigt intresserad av OECDs åsikter. OECD är ju den organisation som inte bara har skrivit de här bestämmelserna, utan som också har erfarenhet av hur de har använts och tolkats och tillämpats i de 79 medlemsländer och regioner som deltar i PISA. Jag vill också påminna om att det inte enbart är på grund av språksvårigheter eller graden av nyanländhet, ursäkta svenskan, som man kan uteslutas ur PISA-undersökningen, utan det gäller också elever med kognitiva nedsättningar. På svenska, de elever som går i särskolan eller liknande eller har olika kognitiva nedsättningar. Och det här är i själva verket skälet till att det är svårt att få en redovisning, eftersom den lagstiftningen som skyddar elevernas sekretess är ganska så stark i Sverige. Sen tar Richard Jomshof upp också elevernas trygghet och studiero, ett väldigt viktigt ämne. Där arbetar regeringen för fullt tillsammans med samarbetspartierna, bland annat med att ta fram en nationell handlingsplan för att stärka trygghet och studiero. Bristande trygghet och studiero i klassrummet och i skolan går förstås ut över alla elever, men allra mest över de elever som behöver mest stöd. Richard Jomshof nämner också betydelsen av kunskaper i svenska språket. Och det här är också en fråga som inte bara är viktig, utan som också tas på mycket stort allvar. Vi har under flera år lagt stora kompetensutvecklingsinsatser på ett stort språklyft som innebär större möjligheter för lärare att undervisa effektivt i svenska, både för elever med svenska som modersmål och elever utan svenska som modersmål. Det här har vi nyligen utvidgat till förskolan, som är det första steget i det livslånga lärandet. Och vi har också en stor utredning som sitter just nu och utreder en rätt till obligatorisk språkförskola. En otroligt viktig fråga med tanke på hur viktigt det är att just förskolan lägger grunden till elevernas språkutveckling. Sen tar Richard Jomshof också likvärdigheten, och där vill jag enbart kort påminna om hur viktig den frågan är. Vi har en stor utredning av Björn Åstrand som är ett resultat av Skolkommissionen som vi alldeles nyss har mottagit och som ger förslag på hur man kan stärka likvärdigheten i skolan. Något som är väldigt viktigt för alla elever, men också naturligtvis för de elever som med bristande likvärdighet riskerar att inte få tala svenska på skolgården utan bara i klassrummet. Ja, fru talman, jag har fått flera frågor som handlar om hur jag ska säkerställa att OECDs regelverk tillämpas på varje skola som deltar i PISA-undersökningen. Och regeringens möjligheter att kontrollera exakt hur PISA-undersökningen tillämpas i skolorna, jag vill påminna om att det är frivilligt att delta i PISA-undersökningen. Ja, där finns det förstås både en praktisk och en juridisk gräns, och jag ska be att få återkomma i min nästa replik till varför det är så viktigt att just OECD gör den här granskningen. Jag har flera intressanta skäl, så stäng inte av ni som lyssnar. Tack så mycket. Richard Jomshof, Sverigedemokraternas slutanförande, varsågod. Tack för ordet. Fru talman, man kan såklart ha synpunkter på regelverket, självklart. Och det kan till och med vara så att regelverket i vissa avseenden brister, vad vet jag. Men det måste ju följas. För om vi inte följer regelverket så kan ju inte resultaten jämföras, vare sig mellan länder eller över tid. Och utbildningsministern säger sig ha tilltro till Skolverket och den statistik man har tagit fram. Men nu finns det ju misstankar om att Skolverket inte verkar ha någon riktig koll på huruvida underlaget från de enskilda skolorna stämmer eller inte. Olika rektorer erkänner att de har valt att ignorera regelverket, vilket också min partikamrat Robert Stenqvist väldigt förtjänstfullt tar upp. Och att man då har dragit gränsen på lite olika sätt när det gäller de nyanlända. Skolverket erkänner att man misstänker att det har skett en felaktig bortgallring av utrikesfödda elever
Men Expressens granskning visar att Skolverket har gjort allvarliga felberäkningar och att man kanske till och med har gravt underskattat problemets omfattning när man har försökt att kartlägga felet. Och enligt Expressen så har Skolverket dessutom utgått från fel statistik. Utbildningsministern skriver i sitt svar, och jag citerar, att hon förutsätter att Skolverket på bästa sätt kommer att arbeta för att instruera deltagande skolor om gällande regler vid deltagande i PISA 2021. Men hur kan ministern förutsätta detta om nu bristerna är så grova? Och avslutningsvis, kan ministern garantera att samma fel inte upprepas vid nästa mätning? Tack för det. Tack så mycket, Robert Stenqvist, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag undrar väl fortfarande varför inte Skolverket nämnde den här felaktiga bortgallringen på vårt utskottsmöte direkt efter presentationen. Så vi får väl alla vänta på OECDs utlåtande när de har undersökt det här, självklart. Och vi ska följa regelverket. Det är ju inte så att vi ska ha så tufft regelverk som möjligt, utan vi ska följa det regelverk som finns. Om OECD ändrar regelverket och utökar, alltså att man kan ta bort elever upp till 2 år, ja, men då får vi följa det. Och det, jag ser inte att det skulle vara orimligt faktiskt. Statsrådet nämner att undersöka att varje skola som frivilligt deltar, undersöka att de är helt rätt. Ja, men det förstår vi att det kanske är omöjligt. Det finns inte de verktygen och så där. Och man, det här är ju en uppgift som kommer från OECD som ger ut regelverket. Och jag föreställer mig att Skolverket då delger det här till de skolorna. Men Skolverket kan göra det på olika sätt. Nu har ju en rektor framträtt och bara sagt rent ut. Och hon har sagt att jag deltar frivilligt i den här undersökningen. Och ändå så har hon ju brutit mot regelverket. Alltså, Skolverket måste kunna göra någonting om statsrådet Ekström initierar det här inför Skolverket. Att man måste bli tydligare. Är ni inte villiga att följa regelverket, ja, men ställ då inte upp i undersökningen. Sen slarvfel och sådär, det kan vi aldrig göra någonting åt. Och med det vill jag bara säga att jag önskar statsrådet talmännen en lång, skön och vilsam sommar. Tack. Tack så mycket och tack tillsammans. Utbildningsminister Anna Ekström, slutanförande, varsågod. Ja, tack fru talman, och än en gång tack för det stora intresse som visas OECDs viktiga PISA-undersökning och det regelverk som OECD har. Jag utlovade ju en gedigen genomgång av varför jag tycker att det är klokt att OECD gör den granskning som jag tycker bör göras. För det första, PISA-undersökningen är viktig just eftersom den ger en möjlighet att jämföra. Svensk skola har många och stora mål. Alla de målen mäts inte i PISA-undersökningen. Men med PISA-undersökningen och andra internationella undersökningar så får vi en jämförbarhet över tid som är tillräckligt heltäckande för att vi ska kunna säga något om tillståndet i den svenska skolan. Då är det ju otroligt viktigt att beräkningen, regelverket, tillämpas på ett likartat sätt mellan olika länder, mellan åren. För om den tillämpas på olika sätt mellan olika länder, ja, då blir ju OECDs listor över vilka länder som har förbättrats och försämrat sig och förhållandena emellan felaktiga. Och på samma sätt, ännu värre, om man gör ändringar över tid, ja, då får vi ju inte den här bra bilden av utvecklingen i det svenska skolsystemet. Skälet till att jag tycker att det är så viktigt att OECD gör den här granskningen är att det är OECDs regler det handlar om. Det är hos OECD som kompetensen finns om reglerna. Det är OECD som har möjlighet att kontrollera och veta hur de här reglerna tillämpas i andra länder. Jag kan slå mig i backen på att det inte är första gången som det händer att det påstås att det har begåtts felaktigheter ute på skolorna. Det har OECD garanterat varit med om tidigare och hanterat tidigare och har ett system för att kunna följa upp.
Det är också så att OECD har inte bara kompetensen utan också integriteten. OECD har förtjänat ett gott rykte i de här sammanhangen. Och dessutom, handen på hjärtat. Om man inte trodde gott om OECD så skulle man ju åtminstone ändå tro att de övriga 78 länder och regioner som deltar inte skulle se mellan fingrarna på om OECD lät oss komma för långt upp. Tack för talman. Tack så mycket. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 413 av Richard Jomshof och Sverigedemokraterna angående PISA-fusket och interpellation 424 av Robert Stenqvist, Sverigedemokraterna angående Sveriges resultat i PISA-undersökningen 2018 avslutad.